In games I have a rather stubborn opinion, I'm always playing the cards with the minion. Never used a gun, laser or blaster, wanna be in control, wanna be the master. This is a song where I swear my bow, I'm never gonna use a bow. But if a character has summons that obey, that is the guy I'm gonna play. Där en aspekt är att styra över saker indirekt. Jag leder min lilla bataljon av kallar det fetisch men spel som overlord. Det är sånt som faktiskt gör mig hård. Styra, kommendera, för att dirigera, härska, bestämma, krossa och regera. Minions, pets and drones, it's unrolling. You may call it ignorance but I'm trolling. Some might claim it's boring and lame. This is always how I play my game. Manually control or doing what you want. They are my army and I'm the commandant who loves to lead, direct and tweak. I EVE Online så kör jag galent. Jag låter drones göra jobbet och står där jämte. Du kan inte annat än att känna dig rädd när jag spräcker ditt hull med min hammerhead. Så kom inte hit och ifrågasätt min expertis. Vad som gäller curators och andra sentries. Jag kan ta mina vapen mina ogres owns. Jag har 6 miljoner skill points i drones. So what the hell is up with you and drones? That's some sick skills you've got going there. Do you sleep with drones? Do you have an inflatable rubber drone in your bedroom? Do you subscribe to play drone or pink devil? Drones is unrolling. You may call it ignorance, but I'm trolling. Some might claim it's boring and lame. This is always how I play my game. Manually control or doing what you want. They are my army and I'm the commandant who loves to lead, direct and tweak. Det är som var och ett självklart val. På den tiden är level 60 var maximal. Gillar inte svärd, gillar inte magi. Specialiserade mig på demonologi. Med min fällhunter in på min succubus och min gigantiska blåa bomullstuss. Kampar jag dig tills du gråter och tjuter medan jag lutar mig tillbaka och njuter. Minions, bets and drones is unrolling. You may call it ignorance but I'm trolling. Some might claim it's boring and lame. This is always how I play my game. Manually control or doing what you want. They are my army and I'm the commandant who loves to lead, direct and tweak. I'm a summon freak. Exempelvis Guild Wars och Vanguard. Återuppliva de döda igen eller styr över min abomination. Blev kär i Diablo 2, det var riktiga romanser. Planet of Risk, Skeleton of Necromancy. Nu samplar jag min låt från 2006 men det stämmer än för detta är mitt komplex. Minions, bets and drones, it's unrolling. You may call it ignorance but I'm trolling. Some might claim it's boring and lame. This is always how I play my game. Manually control or doing what you want. They are my army and I'm the commandant who loves to lead, direct and tweak. Freak.